Och ni ska alldeles strax få möta en ny person. Och det är Susanna Alakoski. Hon är både socionom och hon är författare. Hon är också hedersdoktor vid Malmö universitet. Och innehar också en gästprofessur i Moa Martinssons namn vid Linköpings universitet. Och vi har precis varit inne om det att under några decennier så har vi talat lite olika om förorterna. Om problemen kring fattigdom, om bristande integration, om eftersatt fysisk underhåll. Idag har vi mer ord kanske mer kring våld, gängkriminalitet, drogförsäljning, det strukturerade våldet. Susanna Alakoski, hon är författare till flera kritikerrosade romaner som beskriver bland annat den här tidiga delen, bland annat i Svinalängorna och i Oktober Fattig Sverige. Men Susanna, hon är inte bara författare och socionom. Du är en flitig debattör också i de här frågorna. För att lyfta upp det sociala arbetet. Men också att synliggöra olika eftersatta grupper. Varmt välkommen upp på scen, Susanna Alakoski. Du ska tala om synen på skillnaden nu och då i förorterna. Och du har med dig dina spännande böcker, så jag hoppas att vi också ska få höra lite citat från dessa. Varsågod! Tack så mycket. Ja, Hans är också debattör, skulle jag vilja tillägga. Vi går hand i hand. Tack för att jag är inbjuden. Det är jättekul att vara här och jättefint att CSA gör det här. Stafettpinnen går vidare. Fanan hålls högt när det gäller de sociala frågorna. Knyter ihop dåtid och nutid, och det är precis så det ska vara. Och vi är alla talespersoner för människor som inte alltid själv kan föra sin egen talan. Det är faktiskt ett otroligt viktigt uppdrag, om jag får skryta lite själv. Ja, det är ju det att jag har ju vuxit upp i en trapp uppgång. Jag vet inte hur många av er som har vuxit upp i en trappuppgång. Jag har träffat människor som aldrig har varit i en trappuppgång. Men jag växte alltså upp i ett område som hette Fridhem, som låg i Ystad. Och det här berömda miljonprogrammet som Hans talade så väl om, det var ju inte bara höghus, utan det var ju punkthus, och det var ju villor, och det var ju låga hus, och det var höga hus, och det var stjärnhus, och det var allt möjligt. Området, jag brukar säga, om jag ska nästan citera en Kristina Lugn-dikt, så finns det en dikt där hon använder sig av frasen: bakom ett brandgult hyreshus, bakom ett brandgult hyreshus, bakom ett brandgult hyreshus. Så såg mitt område ut. Så kom jag in i poesin en gång i tiden, för att hon skrev den dikten. Jag kunde känna igen mig i detta område, där vem det nu var satt på en pall och läste Expressen. De här områdena, jag har ju tagit med mig Svinalängorna här. Ni ser, det är exet jag gick ut med ur från förlaget en gång i tiden. Den är otroligt väl använd, den boken. Jag får fortfarande förfrågningar att komma och prata om den och att läsa brev och sådär. När den var ett faktum och den blev film och den blev teater och så. Så vet jag inte hur många Ystadbor jag träffade. Före detta Ystadbor och människor som hade varit där, turistat. Som sa till mig: var låg Fridhem, sa de. Och jag tyckte det var en sån konstig fråga att få. Nämligen svaret var att det låg mitt i stan. Det var bara det att det var byggt på ett sätt så att ingen någonsin skulle ha en anledning att promenera igenom det. Annat än på möjligen på fyllan på väg till stranden. Så hur kan en liten stad ligga ett litet bostadsområde som så många har passerat på väg hit och dit, och regementet som låg där borta dit många människor gick hela tiden. Hur kan man ha ett sånt område i en stad där ingen har skäl att gå in, annat än de som bor där? Det har jag alltid tyckt var en intressant fråga. Hur tänkte man?
De här områdena döptes ju till fantastiska namn. Fridhem, ni hör ju själv, Fridhem. Områden, de döptes till Lugnet. Och det var höjder och det var solsken och det var nästan solnedgångar också involverade i de här fantastiska förortsnamnen. Man vill väl, såklart. Man tänkte att det här ska bli fantastiskt. Och det var ju fantastiskt. Jag har själv skildrat flytten in i den här trappuppgången i Svinalängorna som en dag av lycka. Precis som Svetlana Aleksejevic beskriver de här unga kvinnorna som gick till fronten en gång i tiden i andra världskriget. Som 16-åringar, 15-åringar, de rymde hemifrån. Det var den bästa dagen i deras liv. För de skulle uträtta någonting stort, större än de själva. Och så var det att flytta in i de här miljonprogrammen. Det var verkligen fantastiskt. Sol från alla fönster och gårdar som man kunde leka på. Där var alltid barn. Det var också väldigt många konstiga människor som var fantastiskt roliga att ha som grannar. Det var också så att det var mycket skvaller över balkongerna. Det var också så att det var olika sorters människor. Och faktiskt, det folk inte verkar ha fattat riktigt, de allra flesta var helt vanliga människor. De var inte tuggkonstiga faktiskt, även om de var roliga, många av dem. De här fantastiska bostadsområdena, de fick snabbt öknamn. Och jag har skrivit i oktober i Fattigsverige så samlade jag hade en period då jag, när jag skrev den här boken då jag samlade på de här öknamnen. Jag tänkte jag ska läsa något, lite för er om det. Nej, det var inte den sidan. Det var det visst. Nej. Vad är detta? Där är den. Titta här, de ramlar papperna. Den är också gammal och sliten. Jag skrev så här i oktober i Fattigsverige. Områdena döptes med omsorg. Sveriges kanske enda stora förort som ligger mitt i staden inne i Malmö namngavs till Rosengård. Efter vår folkkäraste blomma. I Ystad döptes Fridhem till Fridhem. Och så Lugnet och ord som by och berg och allt det där som jag sa. Man ville väl. Och på författarresorna samlar jag förortsöknamnen. I Lund fanns ett bostadsområde man kallade för Nöden. Det sades vara Sveriges enda judegetto. I Härnösand finns ett område som kallas för Pakistan. Pak i stan. I Luleå sägs lilla Chicago ligga. Finska viken finner du i Tensta. I Helsingborg kan du besöka Gulaghöjderna. Sibirien verkar finnas lite överallt i Sverige. I Ronneby så besökte jag Hjorthöjdens bibliotek. En kvinna i publiken berättade snabbt för mig att Hjorthöjden kallades för Lorthöjden. Det värsta jag hittills hört är ett bostadsområde i Borlänge. Det var min förläggare som berättade för mig om det. Det kallades för Grini och är alltså döpt efter det koncentrationslägret Grini i Norge. I just detta område så bodde många finnar och de flesta arbetade i den tunga industrin. På den tiden när det var möjligt att vara öppet rasistisk kunde ett område också kallas för Negerbyn. Gettot lär vara ett trevåningshus i Vällinge. Före detta apstaden låg i Malmö, tror jag. I Göteborg finns en känd förort som heter Biskopsgården. En kvinna kastar ner på en lapp till mig på ett bibliotek. Polisen kallar det för Boskapsgården. I Kiruna skämtar de våldsamt. Där kallar de ett punkthus för snusdosan och spottkoppen. I Karlstad heter området Gruvlyckan, Gruvolyckan. Och i Emmaboda finns Taikonhuset. Rågsved blev snabbt Dragsved.
Och när tillräckligt många människor i Mellanöstern badar i en speciell del av havet i Limhamn så döps denna snart till Persiska viken. Och på 40-talet kallades ett hus i Örebro för Sing Sing. Och när jag reser tillsammans med en finsk kvinna på tåget så var jag tvungen att fråga henne om det fanns öknamn på bostadsområden också i Finland. Och då svarar hon så här. Jo, sa hon efter när hon tänkte till. I Helsingfors har vi också ett område. Det kallas för Monaco. Och jag blev såklart förvirrad. Men döper ni bostadsområden i Finland efter var det bor rika människor, frågar jag. Nej, nej. Där bor de som inte betalar någon skatt, sa hon. Och om jag hade gett mig ut på en Europaresa skulle jag då hitta öknamn överallt. När det i Birmingham förekom rasistiska bombdåd döptes området snabbt till Bombingham. Och det märkliga är att de här öknamnen kommer ju inte från en enda människa som själv bor i de här områdena. En annan fråga som jag har fått genom åren, det är svinalängorna. Var kom det ifrån? Hur kunde jag? Det finns människor som är upprörda av att jag döpte titulerade boken med det namnet. Jag tror det är oktoberfatt i Sverige också beskrivet var det namnet kommer ifrån. Det kommer alltså från när jag var nyexad socionom så arbetade jag på socialkontoret i Ystad. Mina föräldrar bodde ju kvar i det här området. Men jag var ju nu hade påbörjat den här sociala resan, klassresan som jag, den här sociala mobilitetsresan som vi sysslar med, vi klassresenärer. Och där träffade jag en tjänstekvinna som använde ordet svinalängorna om det området där mina föräldrar fortfarande bodde och väldigt många av mina vänner också bodde kvar. Hon hade ju ingen aning om, det syns ju inte på alla var vi kommer ifrån, hon hade ingen aning om att jag var uppvuxen i detta område. Och när jag hörde det där beskrivas så blev jag naturligtvis ledsen. Jag tänkte att hon kanske hade rätt just utifrån vad jag hade sett i det här bostadsområdet. Jag hade kunnat förneka att jag hade sett våld. Jag kunde inte förneka att jag hade sett arbetslöshet. Jag hade sett folk fattas för mycket, för lite, fattas pengar. Jag hade sett olika brister som det som Hans beskrev här i ett sånt område. Så att ett tag så gick jag nästan deppig och tänkte att jag kanske hade hon rätt. Kanske var vi svin som hade bott i det här området. Ända tills en dag jag kom i kontakt med någonting helt annat. Nämligen det att allt det vackra som jag hade sett i det här området. I det här Fridhem så har jag mött en solidaritet mellan människor som jag inte har sett någon annanstans, varken förr eller senare. Vi bakade bröd, vi delade brödet med varandra, vi gav varandra kläder vidare. Vi hjälpte varandra att tolka om vi inte kunde svenska. Vi var iväg och ordnade så att människor kom till BB på cykel om de inte hade bil. Vi fraktade möbler på pakethållare. Ibland så hade kommunen ställt fram en stor container som alla, ja, de renoverade väl någon bostad eller någonting sånt. Och där plockade vi möbler som välbärgade människor. Väldigt fina möbler som välbärgade människor bara hade kasserat av någon anledning. Det var ju också så att det var vansinnigt roligt att växa upp bland alla dessa stenbärskrig, fester på gården, allt det där vanliga och vackra livet som ju också fanns parallellt med det andra. Och det var när jag kom i kontakt med detta som jag sen också kunde skriva Svinalängorna, där jag ändå har försökt att balansera det som möjligen var problematiskt i ett sånt område som också blev mina erfarenheter, men också det ljusa som fanns. Hur lång tid får jag prata till? Nej, för det. Gör vi det? Ja, men då så. Då kör vi på. Ja. Jag skrev nyligen en text till den här boken. Vad händer nu? Välfärden efter corona.
som är utgiven av Premiss förlag. Och jag tänkte att jag ska ta fram en snutt till den, i den. Den handlar ju helt enkelt, min text i den här boken handlar om, alltså uppdraget var ju att skriva om välfärden efter corona. Och jag vet inte vad ni har tänkt. Men nog har det rapats i media om dessa socioekonomiskt utsatta områden. Dagens Nyheter kopplade covid-19 i mars 21 till låginkomsttagare, lågutbildade och utrikesfödda från vissa länder, att de var starkt överrepresenterade. Och innan dess, detta var alltså i mars 2021, och innan dess, jag har liksom googlat, du har googlat det du har googlat, det du har googlat, men jag har googlat bilder på socioekonomiskt utsatta. Om gör det någon gång och ta en screenshot vad som händer, liksom, vilka bilder som kommer fram. Det är ju så här, det är ju så här, det är samma område hela tiden som bara så här kommer på nätet, flyger fram, slår emot en på något sätt. Och i hela den här covid-berättelsen som då drabbade de här socioekonomiskt mest utsatta områdena, så kommer den ena organisationen eller myndigheten efter den andra och framträder i TV, och så säger de, Folkmyndigheten säger så här: både svenska och internationella studier visar att den psykiska och fysiska hälsan bland barn är ojämnt fördelad redan i tidig ålder utifrån familjens socioekonomiska situation. Nyhet, check. Svenska Läkaresällskapet säger: det finns ett starkt samband mellan socioekonomiska faktorer, levnadsvanor och ohälsa. Check. Polisen säger: sämre socioekonomiska förhållanden ökar deras mätbara brottsdeltagande. Check. Delegationen mot segregation konstaterar samma sak. Coronapandemin har lett till att boende i områden med socioekonomiska utmaningar har blivit dubbelt utsatta. Nyhet. Mäklarsamfundet konstaterar samma sak. Trångboddheten har blivit än mer allvarlig för de utsatta under corona. Och allas vår duktiga länsstyrelse, de kan och vet också. Det har under coronaåret kontinuerligt lämnats in lägesbilder från samtliga län vad gäller covid-19 till regeringen. Lägesbilderna bygger på frågeställningar och områden kring social problematik och utsatthet. Och så konstaterar de: rapporten visar att socioekonomi är en tydlig faktor som bidrar till särskild utsatthet och ohälsa. Och sen skriver jag i den här boken om min enormt stora längtan att vi någon gång ska sluta och säga samma sak i världshistorien. Tänk om bara det kunde hända. Tänk om det bara kunde hända att vi samlar. Alltså jag tänker tillbaka på tidigt 1900-tal. Hur lite vi visste om sociala problem och hela det här samgåendet för att skapa en högre utbildning och se på sociala frågan som någonting man kan göra någonting åt. Och efter det så har vi fått socialhögskolor. Vi har fått välutbildade människor. Och 70-talet, när jag själv var ett socialt problem, om man ska säga så. Inte jag så mycket, men hela min omgivning. Alla säger ju att det var så flummigt på 70-talet. Och den flummigheten bestod bland annat i att jag som klient till socialtjänsten kunde träffa en som hette Barbro, som på det här flummiga 70-talet hade tid på sin arbetstid att gå och fika med mig. Och då ställde hon den alldeles otroligt väsentliga frågan: vad vill du bli för någonting, Susanna? En fråga som ingen hade ställt tidigare. Och på 70-talet var det säkert flummet. Man öste ut pengar i socialsektorn och man kanske inte visste så väldigt mycket som man vet idag. Idag är det precis som omvända förhållande. Att vi vet så väldigt mycket, men pengarna har liksom
pengamattan har ryckts undan sektorn på något sätt. Vilket ju är en total paradox om man tänker på de möjligheter vi skulle ha idag att förändra situationen i de här områdena som vi är här för att prata om idag, som är eftersatta. De har ju för Guds skull varit eftersatta hur länge som helst. De har ju varit eftersatta sedan begynnelsen. Och vi pratar om dem. Alltså, jag vet inte, som sagt, hur många det är som har vuxit upp i en trapp. Man byter tapeter var 12:e år. Man byter aldrig golven. Målar man om trapporna någon gång så var det för att de var totalt nedklottrade. När jag själv arbetade med socialt arbete så såg jag ibland sådana här projekt som startade typ det här som Town Hall i East End till exempel. Om ni bara tar ordet East End. Genom alla engelska filmer så har East End skildrats som ett socioekonomiskt fattigt område. Och gör så fortfarande. Hur kan det bara hålla på och hålla på och hålla på? Varför händer inte förändringen? Vad är det som fattas? Det är en fråga vi borde ställa oss allihop. Vad är det vi gör fel för att förändra de här förhållandena som vi alla poliser, mäklarsamfund, lärare och alla vet om, och länsstyrelser och forskare och praktiker och folket i gemen också. Ja, det skriver jag om bland annat i den här texten. Att jag önskar att det ska hända någonting helt enkelt. Påven i sitt påsktal förra året, han ville inkludera fattigdom i de här hållbarhetssektorerna som vi pratar om, ekonomi och ekologi. Han pratar inte bara om vaccinsolidaritet utan också fattigdomssolidaritet. Hur vi än vänder och vrider på det så är fattigdomen ondskan till nästan. Det är roten till nästan allt ont på denna jord. Och det är också den som gör att vi kanske har soldater som nu kliver in i kriget i Ukraina för att de har fått lite pengar för att göra detta. För att situationen kräver att de ska kunna överleva det liv som de har där de bor. Är det den? Räkna den ner, alltså så. Det är 12 minuter kvar då. Vad bra. Så här. Jag har ju genom mitt författarskap fått göra många saker. Jag har skrivit ganska många böcker idag. Jag har varit på många sociala konferenser. Jag har också nu utbildat socionomstuderande på campus i Norrköping och så. Det är jätteroligt och det är viktigt. Socialarbetarna är oerhört viktiga för att förstå förståelsen av samhället. Men också som vittnesmål om samhället lika mycket. Och de här bostadsområdena. Jag har ju sett projekt på 80-talet hur man skulle komma till rätta med bostadssegregationen och fattigdomen och så. Vad gjorde man? Man gjorde som man gjorde här i Town Hall. Man involverade de boende. Man frågade, vad vill ni ha? Vad saknar ni? Hur skulle ni vilja att det såg ut här? Vi skulle vilja att det var lite renare, lite snyggare. Vi kanske skulle kunna ha en jordplätt och odla lite vinbärsbuskar istället för taggiga buskbollar som liksom planteras. I tron om att människor som bor på gårdar inte kan plocka vinbär eller någonting, inte vet jag. Man kan ha äppelträd till exempel istället för att ha ett syrener eller någonting. Fullt möjligt. Och det där läste jag om, vet jag, på 80-talet och 90-talet. Hur lyckat det hade varit. Varför händer det inte? Hur kan det inte ha hänt i alla områden man visste att det var lyckat? Vad är det som fattas? Och det där hände sen på 20-talet. Det hände på 2010-talet. Och nu börjar det igen på 2020-talet. Undersökningar som ska bevisa vad det är folk behöver. Folk behöver ha det bra. Är det så svårt att fatta? Vi behöver ha det bra. Vi behöver ha tak över huvudet bra, snyggt och rent. Vi behöver lite tillräckligt mycket plats för att unga göra sina läxor och så vidare. En sak som jag fick vara med om 2021, det var att jag var med i juryn för ortens bästa penna. Och då fick jag läsa, jag tror 183 texter som människor från orten hade skrivit. Det är bland det vackraste jag har läst någonsin.
Jag samlade ett antal texter och skickade till förlag efteråt med olika personer som de hade skrivit och sa, här har ni framtidens författare. Nu vet jag inte hur det har gått, men jag gjorde det i alla fall. Och jag har plockat in någon olika diktsamlingar. Och nu ska jag själv göra en bok också där jag har plockat in de här skribenterna på olika sätt. Så de här människorna som bor i den här utskällda orten, som är så segregerad och där man inte talar svenska tillräckligt i tillräcklig utsträckning och där alla faktorer pekar på att det är så problematiskt. Vad skriver de om de här människorna? Jag har tagit ut några stycken ur några texter och de är då anonyma. De skriver dikter som handlar om att de söker rötter på långt avstånd. Att de växer och att de är i grenar och blad och blommor, de här rötterna, på en ny plats på jorden i Sverige. De skriver om trappuppgångar. En tjej skriver så här. En gång sammanföll en dålig dag för Lis familj med att himlen öppnade sig. Det var en störtskur som vägrade ta slut. Det var så Tujet och Li kom på att de kunde göra om trappuppgången till en lekplats. Så bestämde de och så blev det. De låg på mage med tunna filtar mellan kropp och hårt stengolv. Lekte med plastdjur, pyntade trappräckorna med girlanger, klippte papper till snöflingor för att en av våningarna skulle bli till ett vinterlandskap. Tyett och Li sa inte så mycket till varandra om ljuden som kom från Lis lägenhet. Om det sipprade ut blev det för outhärdligt så krävde leken en färd ner till källan, ibland till och med till en tur runt kvarteret. Tystnaden mellan Li och Tyett hade kunnat gå fel, men lyckades på något sätt bli till en tystnad fylld av tålamod. De skriver om sina jobb på varuhuset eller på de här köpladorna som vi besöker nu i alla våra områden. Morgonmöte. Veckomålet handlar om mer försäljning av trädgårdstomtar. Och det är så löjligt att jag bestämmer mig för att sälja så få trädgårdstomtar som möjligt. 125 tomtar förpackade i 25 kartonger ska upp på hyllorna. Händerna fnasas sönder. På betonggolvet blandas hudlager med wellpappslager. Förbannar att fackförbunden förhandlar bort för strejkrätt. 3,5 timme till lunch. Det var värst att kliva här. De skriver om att gå på kafé. Caféet såg ut som det alltid gjort. Det var som att tiden stått stilla där inne. Även om det kanske inte är vanligt att det sker superstora förändringar på 4 veckor. För Helin kändes det som att världen utanför var en helt ny tidsepok. Men inne på caféet var allt precis som alltid. Hon gick fram till de fina flickorna för att hälsa. Hej, är det bra? Det rullar, tack. Kan du ge mig en Loka citron? De hade börjat kalla tjejerna för de fina flickorna andra året på gymnasiet. Det var en helt vanlig dag och gänget hade precis kommit till kaféet. Det hade börjat 2 nya tjejer veckan innan, men eftersom Abel hade varit sjuk så hade han missat detta. Gänget hade rört sig till sina vanliga platser längst in i hörnet när de plötsligt hörde Abel säga "Abo, kolla fina flickor!" De hade suttit tysta i någon sekund innan alla brast ut i skratt. Helin höll på att svimma av. Fina flickorna. Oh my god, du låter som en importgubbe. Hon vek sig av skratt. Efter det hade det blivit så. Tjejerna i kaféet var fina flickorna. De skriver om kärleksbrev som de kallar för avskedsbrev. Jag skriver detta till dig som en gång jag älskat mer än alla andra, som var min första kärlek, men också min sista, och den som nu bara fyller mitt hjärta med äckel och avsky. Jag skriver detta till dig som alltid följt mig som en skugga, men den vars skugga har täckt min existens i mörker, ända sedan den dagen då du först tryckt ner mig med din närvaro. De skriver om lek i solen. Det var en varm sommardag i den lilla staden Källa, Malindi vid Kenias kust. Hettan skonade inte någon, vare sig inomhus eller de som bestämt satt bredvid en fläkt. Sanden på marken var torr och den bildades och det bildades moln när de barfota barnen hoppade runt. Ingen kunde släcka glädjen de hade, inte ens den heta solvärmen. Och hör och häpna, de skriver om tvättstugor. Det värsta med att vara duktig flicka är att man fastnar i tvättstugan.
Jag kopplar inte hur folk kan sortera tvättkläder efter färg. Det är fett äckligt. Jani, okej, kläderna blir rena, men kan en Shunos äckliga kalsonger vara i samma tvättmaskin som mitt örngott bara för att de har samma färg? Underkläder ska vara för sig, senkläder för sig och så vidare. Sanningen, mitt sätt att tvätta måste vara anledningen till varför jag inte haft en enda finne på ansiktet de senaste åren. Vad jag önskar att vi fick höra detta istället än att vi ska bara repetera och höra hur illa det är i dessa förorter hela tiden. Som sagt, det är helt vanliga människor som bor där. De har vanliga liv, de gör vanliga saker, de tvättar, de går på kafé, de är kära, de skiljer sig, de gifter sig, de går i skolan, de är trötta, de har finnar. Det är precis som alla och hos oss alla andra. Sen är det en annan sak att de bor många gånger i områden som är skruttiga. Det är sant och det behöver vi prata om. Men vi måste skilja på människorna och på områdenas reparationer som behövs och så. Sen är det en ytterligare tredje sak. Jag vill inte med en enda stavelse förringa de skjutningar eller de fruktansvärda illdåd som pågår i de här områdena. Som ju beror på en mängd saker som inte jag tänker gå in på här. Men för att förstå någonting av de skjutningarna och hemskheterna som händer så vill jag verkligen varmt rekommendera Alexandra Pascalidous bok Mammorna, som bär en sån klokhet i det att hon har ju bemödat sig att intervjua dessa mammor som berättar i monologform om sina tankar kring de här skjutningarna. Och de är klokare än någon annan, dessa mammorna. Hade de fått bestämma det sociala arbetet så hade det blivit mycket gjort, tror jag. De kan allt som också vi forskare och andra kan, skulle jag vilja säga. Med sin vardagsklokhet. Tack. Stort tack, Susanna. Nej, men det är jättespännande. Du ställde ju frågan, det här med trappuppgången. Mm. Jag är en av de där som har vuxit upp i en sån trappuppgång tills jag var över 10 år. Mm. Men det var ju också en klassresa, för jag tänker på att det var ju stort. Vi hade ju 3 rum och kök. Mm. Mina föräldrar innan hade ju levt en sådär 6-8 personer i 2 rum och kök. Så det var ju väldigt stort och lyxigt och en väldigt fin barndom. Men jag tänker så här, det kommer en föreläsare efter oss som säkert kommer att prata mer om den här klassresan och klasssegregationen, tänker jag. Men du, den här ensidiga blicken då, kring förorterna, vad tänker du? Vad kan vi förändra med den här bilden? Jag önskar jag skulle önska att det fanns en gemensam kår av människor som kan utgöras av forskare men också ortenmänniskor tillsammans med ortenmänniskor och socialarbetare, människor inom kyrkan och lärare och andra som lägger sig mycket mer i debatten så att vi inte får de här ensidiga orden som sen repeteras. Socialarbetarna tar ju dem själv i munnen till slut när de hela tiden står i tidningen. Där vi måste sätta agendan själv. Vi måste själv initiera ord och föreslå ord. Och vad heter, jag menar inte att ingen gör det, för det är många som gör det också. Men man kan göra det. Alltså ta rodret helt enkelt i sociala frågor. Mm. Och bara vara de experter som vi är. Och gärna tillsammans med de boende själv på olika sätt som är bäst ändå på att formulera sina liv såklart. Mm. Stort tack för att du har verkligen delat med dig både av dina erfarenheter, men det är också kopplat mycket till forskning och den debatt som du är ute och för. Tack! Tack, då ska jag samla ihop mina papper här. Ja.